Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Bilen har lämnat fältet. Det är snabb start från favoriten nummer 1, Sommerbrise. Tar ledningen före 2, Hepburn, 4, Global Diplomacy. In i den första kurvan så är det nummer 1, Sommerbrise, före 2, Hepburn, 4, Global Diplomacy. Sedan är det 6, Bitit och 9, Mr. Grappa. Längre ner i andra spår finns 10, Madison Fair. Invändigt också 3, Houdini UM. Galopp för nummer 7, Costello OE. Men leder ju favoriten, 1, Sommerbrise, 500 meter, 1,12,6, har 2, Hepburn i rygg. Först häst i andra spår 4, Global Diplomacy. Sedan följer 3, Houdini UM, som utvändigt har nummer 6, Bitit. Fjärde par invändigt för 9, Mr. Grappa, i andra spår 10, Madison Fair. Avslutar gör 8, Arras, Beluga Vine och nummer 5, Jigsaw Sisu. 850 meter återstår. Hästarna ska strax ut på sista bort långsidan. Favoriten 1, Sommerbrise, leder. Längden före 2, Hepburn, 4, Global Diplomacy. Sedan är det 3, Houdini UM och 6, Bitit. 9, Mr. Grappa. 10, Madison Fair. Avslutar ju sedan 5, Jigs och Sisu, 8, Arras, Beluga Vine. 1000 meter, 1,14,8. Leder in i den sista kurvan, gör 1, Sommerbrise. Har utvändigt 4, Global Diplomacy. Ryggledan 2, Hepburn, 4, 6, Bitit. I tredje spår kommer nummer 5, Jigs och Sisu. Nummer 1, Sommerbrise, före 4, Global Diplomacy. Där bakom finns 2, Hepburn, 6, Bitit. Sedan 3, Houdini, UM och 5, Jigs och Sisu. Men det är 1, Sommerbrise, först in på upploppet, före 2, Hepburn och 4, Global Diplomacy. 1, Sommerbrise, leder, före 2, Hepburn och 4, Global Diplomacy. 6, Bitit försöker. 1, Sommerbrise, före 2, Hepburn och 4, Global Diplomacy. 1, Sommerbrise.